Hallå där mina vänner, välkomna till en ny video. Jag står här med Joppe. Kul. Kul var. Idag tänkte vi hitta på ett nytt koncept här på YouTube. Utforska en ny värld. Vi tänkte då på en korvjakt. Det låter lite sus. Det är sus. Ja, det är sus som fan. Ja. Finns ju en annan YouTuber som redan gjort det här. Och han heter Roy. Han har en egen YouTube-kanal där han testar alla möjliga typer av maträtter. Det är korv, det är pizza, det är sushi, det är burgare, allt möjligt. Jag har till och med skrivit till han och bett han tipsa om de bästa korvställena. Mm. Vad känner du när du hör liksom korv? Alltså, vad kan du, alltså, kan du mycket om det liksom? Kan väldigt lite. Det är ju en ny värld för mig. Och jag känner ju att vi utforskar ju en del av världen som vi har gått parallellt med ganska länge. Men som vi aldrig utforskat riktigt. Just det. Så för mig det är ju superspännande och jag kan ju ganska lite. Men vi båda gillar mat. Vi båda har ju faktiskt gjort en egen korv. Vi har gjort en egen korv. Och det var stor som fan. Stor som fan och det gick inte jättebra. Nej, den smakade okej typ liksom. Den ena gick ju knappt att äta. Nej, det är sant. Ja. Idag tänkte vi testa populära, hypade korvställen. För ärligt talat, jag tycker att senaste året kanske det med, så har korv här i Sverige fått en liten uppsving. Och det har blivit en liten hype. Ja, jag ser mycket Instagram stories där, du vet, jag käkar det här och du vet, jag är här, det här är bäst liksom. Och jag har aldrig fattat korv som korv, tänker jag. Men av det jag förstått så är det inte riktigt korv som det korv. Det finns ju tydligen en hel värld där ute. Det gör det, lite som burgare. Man trodde liksom att Donken och Max var burgare. Exakt, men sen såg man resten och man bara woo! Ja, så vi får se ifall vi blir lite impade idag. Ja. Så vi tänker att vi kommer kliva runt till lite hak och restauranger då, så att säga, och kolla vad som händer. Hej på dig! Nu står vi utanför Brunos korvbar på Östermalmstorg ungefär. Och det här är ju välkänt och det här ska ju vara typ lite av det bland det bästa av det jag har fattat som. Jag har ju kollat lite på Roy liksom. Ja. Roy Nader, han är ju korvkungen liksom. Ja. Vill jag ändå säga. De har ett ställe på Söder och de har ett ställe på Östermalm. Det är nästan lite trendigt och skit. Vet du? Ja, det är jag ser lite. Jag ser lite Instastories med nice bilder. Ja. Lite hur det var att fota Nockoburk 2017, du vet. Exakt. Alltså exakt. Det var coolt att lägga upp en bild på det liksom. Just det. Ja. Så jag ser framåt där. Vi går dit och vi kollar. Jag tror menyn ska vara jävligt maxad liksom. Och sen kollar det finns mycket alternativ. Ja. Hela ja. Jävla världen finns ju nästan mer. Ja, exakt. Det är tysk tror jag. Tyskt, brun och tysk. Ja, brun och tysk. Ja. Ja, och Tyskland, det är Tyskland. Liksom. Det gillar vi liksom. Ja, men vi går och kollar. Jag sitter och funderar på antingen Thüringer Weisswurst eller lamm Margaux. Men lamm är ju trevligt. Ja. Det är bra liksom, kötthalt liksom oftast. Och ja, exakt. Den är ju king liksom. Tjena, jag skulle vilja ha en lamm Margaux dubbel. En dubbel? Ja. Yes, vill du ha något att dricka till? Nej, det är bra, tack. Det är bra så. Vi är samma här. Jag kör på en polsk bratwurst. Fick du lite bättre? Vi kör en dubbel där. Ja. Och sen ska vi ha en vanlig cabanoss också. Du har en tysk och en polsk bratwurst att välja mellan. Ja. Och du väljer en polska. Hur gick tankebanan? Ja, men det är... Ja, jättegärna. Det är roligare med polacken. Vi står här och läser lite rolig historia här om stället. Och det uppstod en fråga. Ja, det uppstod en fråga. Och det står att 1992 startade tysken Bruno denna kiosk med exfru. Inga. Frågan är då, Inga, är hon exfru idag eller var hon exfru redan 92? Förstår du? Jag fattar vad du menar. Den är lite halv weird. Det, ja, exakt. För jag hade inte satt igång och startat business med exet liksom. Det är inte gjort för success. Det blir bara fel. Men det har ju lyckats. Ja, jo, det gick bra. Vi ska kolla det här. Nu har vi stått och väntat några minuter. De jobbar lite som fan kan checka. Stå och frys, bli mer och mer hungrig. Och nu har vi fått den varma korven bara. Det är så jävla nice. Ja, men så är det. Och jag och Joppe kan inte släppa det här med historien, hur det startar. Nej, vi måste undersöka mer. För att jag kom på att hade det varit alltså, frun vid den tiden så hade man ju skrivit dåvarande fru. Mm. Inte med exfrun. Sant. Så att de antyder på att det var exfru redan då. Och det är jättekonstigt. Jag tror att det liksom är en typo. För man kan inte starta business med exfru. De har skrivit fel liksom. Ja, exakt. De menar att de var fru och man då. Men inte längre. Ja. Är det Bruno på bilden eller? Ja, det är Bruno. Har du träffat? Jag har träffat Bruno. Hur kommer det sig? Jo, jag var på den i Södermalm. Ja. Och där stod han och knegade. Nej! Så jag snackade lite. Det är en dubbel lamm och en...
Ja. Får jag ställa en fråga? Bruno, när han startade den här 92, var det med hans exfru då? Eller var de gifta och sen vart det exfru? De var gifta. De var gifta då? Det var de. Ja, okej. Okay. Ja. Jag tänkte att han startade liksom med sitt ex. Nej. Då tänkte att jag, det känns, jag hade inte gjort det. Nej. Det är dåligt för business liksom. Det är en dålig stämning liksom. Ja. Ja. Ja, nu ska vi testa den välkända Bruno. Jag tror det här är väl typ den som har mest hype här på Östermalm och G, tror jag. Ja, möjligtvis. Ja. Jag är inte jätteinsatt faktiskt. Nej. Och jag, för att förtydliga det här, jag har testat Bruno en gång och det var på Södermalm och då tog jag en enkel vanlig korv, alltså inget speciellt. Ja. Så det, jag har aldrig testat de här riktiga pjäserna. Men vi hugger väl in i polacken, jag i alla fall. Jag hugger in i Margot. Ja. Ja, hur var lammet? Det är en distinkt lammsmak, som är ganska, det är en ganska kraftfull smak. Mm. Inte så hög fetthalt. Nej. Och sen kommer ju den här sauerkrauten in med lite syra. Ja. Och liksom slår av den. Mm. Hänger med? Jag förstår exakt vad du menar. Jag måste påpeka att kryddningen här var rätt behaglig. Och det var aldrig riktigt torrt. Vart är det för det? Kunde uppleva lite torrhet. Du har inte så hög fetthalt på det, tänker jag. Det är ett magert kött, men den är inte torr. Ja. Och jag skulle säga att jag har någon typ av... Jag har ju sauerkrauten med lite syra. Mm. Och sen tror jag att jag har någon senapsaktig sås. Mm. Och sen ser jag någon rödaktig sås. Det är högst oklart vad det är, men det kanske är någon chipotle kanske eller något liknande. Mm. Välbalanserad. Ja. Bra grillat bröd också. Brödet var riktigt trevligt. Ja, men det här får jag ändå tumme upp. Ja, fan, jag tror inte den är så komplicerad de här. Kanske att det är en paprikasås. Ja, men det var det då. Det var det då. Det kan jag. Ja, där sa du något. Vi var polacken. Du är lite mer fett i din, skulle jag säga. Ja, jo, men det kändes. Jag tänkte säga att polacker är bra på fett, men då vet jag inte vad jag pratar om när jag säger det. Men, de är ju dock bastanta. De är bastanta. Det är stabila pjäser, ja, polackerna. De är ju starka från 8 års ålder. Så är det. Jo, alltså den var bra. Den var saftig. Jag ska väl säga att jag kanske saknar någonting lite mer krusidulligt i den här. Mm. Man skulle kunna... trycker ner något litet extra den. Det vill jag ändå säga. Men den var jävligt trevlig. Jag tar bett av kameramannens kamanoser. Mm. Ja, men nu på vanlig bana. Ja. Den smakar kamanos. Ja. Det är det. Den känns nästan lite så här. Jag är inte i Sverige. Ja. Men det här var jag är i Sverige. Okej. Okay. Intressant. Ja. För kamanosen, är den italiensk? Oh. Eller spansk? Spansk kanske. Jag tror det är fransk. Nej. Nu skojar. Jag skämtar. Nej, men jag vet fan inte. Det är lite mer... Jag skulle säga att kabanossen är lite mer kulinariskt än polacken. Ja, bo. Samma sak med lammet liksom. Det är lite kofta, lite indiskt nästan. Alltså det börjar bli väldigt söderut. Ja, exakt. Käka lamm liksom. Men jävligt gott, helt ärligt. Ja. Det är frukost, så jag får ändå ge en stor tumme upp. Och sen vill jag också bara poängtera att det är krispigt utanpå men mjukt inuti. Ja, exakt. Ja, så att du har liksom en mjuk insida, nästan som en livmoder liksom. Mm. Att det ligger i och gottar till sig där i. Mm. Ja, absolut. Det är nästan mognar med tiden. Ja, exakt. För korven blir varm och det mjuknar upp ännu mer liksom. Ja. Det blir nästan första stället får ändå en stabil tumme upp. Ja. Ja, Sofies grill här då i Bromma. Vad tror du om den? Ja, men noll förväntningar faktiskt. Aldrig hört talas om. Nej. Men det känns ju som att det skulle kunna vara en hidden gem. Ja, det var det jag tänkte säga också faktiskt. Ja. Men den är blå. Den är blå fin. Den är blå. Det är Solnakorv. Ja. Det är Solnakorv. Sofies började hade ju inte slut fel, men nu är det korv. Ja, men om vi kollar lite här. För nu är vi som sagt, vi är i Bromma. Och vi har hört att det här ska vara liksom, det ska vara bra. Och hon ska vara en karaktär tydligen. Av det jag har fått höra. Jag har ingen aning om det stämmer. Men vi kan kolla lite på bilderna. Här har vi ju en nyhet. En dubbeltyska. Wow! Ja, den såg inte dålig ut. 2 tyska kabanos, räksallad. Ja, men nu snackar vi tunnbröd här. Tunnbrödrulle. Ja, det blir en lite annan alltså, dynamik. Ja, ja. Men du vet, när jag tänker på tunnbrödrulle, då tänker jag liksom när jag var kid. Tänker du lite på det? Ja, men det är lite fotbollskupp, det är lite korv med mos liksom. Det är byggarbets, det är knegar, lunch liksom. Ja, jag håller med. Ja. Men den som faktiskt jag kommer testa idag, det är den här. Det är Sofies berömda lammrulle. För du körde ju lamm förut. Ja, exakt. Och jag tänker att nu är min tur att testa lamm. Frågan är om du kör dubbeltyska. Jag känns som att den där talar till mig. Ja. Jag har korrektat. Ja, och den här talar till mig. Ja. Vi kliver in. Det är liksom, det är old school bilder, tror jag menar.
Det är OG. Ja, okay, men här har vi då de mest sålda då, helt enkelt. Ja, det är ju lammrullen. Ja, dubbeltisken inte ens med. Nej, men det kanske nu det var ju nyhet. Sant. Okay. Men den här så det är så värstig. Jag läste det som Zlatan först. Ja. Det är ju satan. Jag trodde också att det var Zlatan. Så godkänd av tunnrullens vänner. Det är Roy som har gett den. Vem är tunnrullens vänner? Det är jag som har gjort den. Ja, det är så. Ja, jag har ändrat 2021 all rullarna här. Inga idéer och jag är vegetarian. Nej. Det är så. Okej. Okay. Du har ändå liksom känslan med köttet. Jag känner den borta som du gör mig. Ja, jäklar. Okej. Okay. Ja. Ja, men kör vi hamna på ett bra ställe faktiskt. Jag ser jättegärna på den där Sofies lammrulle. Lammrulle till dig, ja. Den är ändå liksom mest sålda. Ja, det är alla så bra. Ja, det är alla så bra. Det är bara den, ja. Och Joppe, du vill jag köra... Jag vill gärna köra dubbeltysken. Okej. Okay. Men går du få den utan senap då? Det kommer att bestämma körbröd. Ja. Ja, bra. Jag kör min så som den ska vara liksom. Okej, okay, alltid. Ja, men korv är kultur här då. Jag orkar inte läsa mer. Men korv är trendigt. Till och med trendigare än surdeg. Åh jävlar. Korv är också kamp. Det visade folk i Dalby. År är det 16 år sedan de första korvgubbarna dök upp i Sverige. Då var gubbarna kvinnor som sålde varmkorv med mos för 20 öre, Joppe. Fattar du det? 20, den, ja, det är bra. 20 öre, då... Jag tycker att din mat är jättegod. Hälsningar Daniel. King Daniel alltså. Särskrivet, jättegod. Ja. Ja. Okej okay, då. Ja. Nej, pass. Jag antar att han inte är... Ja, han har inte gått klart gymnasiet så att säga. Ja, nej. Okay. Lammen. Wow, lamm. Du sa ingen röksa, vad sa du? Ingen senap, sa jag. Okej, okay, ja, tack. Okay. Ja, flåda väger. Känn. Det är... Ja, du touchar ett kilo på den här. Ja. Den här gången. Ja. Börjar du alltså toppen då liksom? Eller jobbar du ner till det goda? Ja, men det tror jag nu. Jobbar ner till goda. Ja. Jag vet inte. Men det här är tunnbröd nu alltså. Ja. Det har ju mycket olika grejer här i. Det gömmer sig som en... Det är som en liten guldgruva här inne. Man gräver här. Och så bara, oh, shit, det heter lite bacon. Oj, oh, shit, det heter lite räksallad. Oj, det här är lite lamm här uppe. Blandar det ihop. Det här var riktigt jävla god. Det är så alltså riktigt jävla nice. Mm. Ja, så ska vi attackera den här bästa. Bra. Oh. Mycket bra jobbat. Ja. Godkänd. Jättebra. Wow. Som vegetarian. Det doftar så gott nu här. Ja. Ja. Jag känner. Ja, du står emot det här. Mm, det är gött. Jag är ju rädd av några djur alla fall. Hur länge har du varit vegetarian? Över 30 år. Okej. Okay. Ja. Ja, det där är... Ja, det är ingen nybörjare. Det är bra jobbat. Det är bra jobbat. Det är jättegott. Ja. Jättetrevligt. Ja, tack. Stort tack. Ja, det är mos här också. Ja, men det är ju. Har du kommit dit än? Jag tror inte det. Jo, men här ja. Här börjar det komma. Mm. Ja, har du ett hål i mig? Det känns som att hålla ett barn. Så här. Ja. Och det är nere vid moset här. Det är nere vid moset, ja. En helt annan dimension som låses upp. Ja, du kommer till ny level liksom. Ja, ja. Exakt. Och jag är på typ level 2 kanske. Du är ändå på 3 lätt. Tror du det? Ja. Jaha. Ja. Men inte du för mig. Oj, min känns ju större än tyngd. Är det inte det? Ja, det här är uppe lite så här. Alltså kolla. Peta lite. Åh, oh, nice. Åh, oh, nice. Åh, oh, jävla oh, nice. Den formar sig lite sådär. Ay, wow. Riktigt nice. Ja. Riktigt nice. Jättebra. Jävligt gott. Balanserad. Ja, verkligen. Enkel. Alla nivåer liksom. Både fram och bort på tunnan. Mm. Min var väl inte jätteenkel kanske. Det var mycket grejer i, men allt. Det är ju välutänkt. Det är ingenting man bara slängt ihop på 5 minuter liksom, när man är lite hungrig. Det här är en utplanerad. Ja, den är ju komponerad som Mozart. Ja. Nu har jag marknadsfart med. Var det? Ja, jag fick en ny prenumerant. En ny sub? En ny sub. Bra. Och det är ingen vilken sub som helst. Nej. Det är så fint. Det är så fint. Ett hidden gem, eller? Hidden gem. Som välkomponerade, enkla, intressanta kombinationer av mat, skulle jag säga. Och här snålas det inte i rullen. Nej, du får det du betalar för och lite till. Ja, alltså, är riktigt det, bra. Det är mycket mat. Hon var karaktär. Ja, ja. Roy hade rätt. Ja. Det var verkligen umfi i den dagen. Ja, och vegetarian.
Och vegetarian. Intressant som fan. Sjukt intressant. Och tänk att vi liksom bara sådär, alltså kommer överens med henne liksom och kan tjabba lite och sådär. Och... Det är nästan Therese Lindgren nästa grej. Therese Lindgren, hittas upp. Ja. Ja. Och att hon sa, åh vad det luktar gott. Mm. Hörde hon sa? Att jag i alla fall räddat några djur eller någonting sånt. Ja, men hon har inte käkat kött på 30 år. Nej, men hon köper ju till alla hennes kunder, alltså... Men hon äter inget. Nej, men jag menar, desto bättre hennes restaurang går, desto mer köper hon. Ja, just det. Skål på er. Skål. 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 Ja, är ni med då? Ja, vi är med. Vänta, är det bara han? Bra reklam där. Jag trodde det bara den också. Tack. Perfekt. Hej, hej. Grymt, grymt, grymt. Vi kommer tillbaka. Välkommen. Vi kommer tillbaka. Tack så mycket. Hej då. Fan, vart ett jävla stå här alltså. Ja, riktigt bra. Ja, riktigt jävla drag här i Bromma. Hallå. Nej, men det här, jag förstår ju med karaktär och det är liksom jävligt bra. Men alltså, jag vågar inte slänga den där i soptunnan utanför det. Vi, alltså, kolla. Jag fryser ju fan tassen av mig. Men jag vill jättegärna äta upp, det är jättegott, men jag är så jävla mätt alltså. Jag kan inte äta en hel sån här och sen fortsätta äta. Nej, det går inte. Kommer bli en korv snart. Ja, exakt. Ja. Det kommer bli en bratt först. Ja, exakt. Ja. Inte än. Men ännu en gång, skitgott. Hit borde ni dra om ni har vägarna förbi. Det tycker jag verkligen. 100%. Vi förstår hypen. Ja. Prästogrillen på Lidingö, där är vi nu. Det här stället har jag en liten rolig historia om. Jaha. För att, rolig. Det var ett jävla snack i så kallat Discord. Ja, här, nu i veckan. Då är det lite vänner och bekanta som har sagt att de ska hit. Ja, vi drar hit imorgon, då ska vi käka det. Det är någon rulle här de har snackat om som ska vara the shit liksom. Mm. Men de gjorde det aldrig. Och så drog jag ett samtal på vägen hit och bara, tja, jag är på väg hit nu. Och då var det avundsjuka direkt liksom. Här är vi nu, vi ska käka den rullen som de vill käka. Men vi är före då, så det blir jävligt intressant. Och det här ska ju också vara något kingställe, helt enkelt. Ja, det som är så intressant med korv tycker jag är att det är lite folkets mat. Vi är ju fina Lidingö här, snackar i villa här. Det är ju miljoner va? Ja, det är det. Men jag menar, du kan ju lika gärna stanna för en tjorre i Eslöv på Circle K. Liksom. Absolut. Och vi har varit i Bromma, vi har varit på Östermalm. Ja, men vi checkar av liksom alla orter så att säga. Alla samhällsskikt. Ja, absolut. Liksom avskummen i botten. Och toppskiktet. Vad är avskummen? Ja, vet du fan. Eslöv. Ja, Eslöv. Vi kör luckan, det är lite mer charmigt va? Jag snackade med Roy och han sa att det här är bra liksom. Roy? Nej, han vill ha vad han har. Alltså jag kan ingenting om korvar. Vi filmar en video där vi testar lite olika korvställen. Jag vill ha ert bästa liksom. Ert bästa, ska vi ta något som Roy gillar? Ja, men Roy, ja, det är mycket snack om Roy här nu, men det är bra. Han gillar en rulle som innehåller räksallad, krossad potatis. Det är två kabanosser. Är det Sago har det rullar? Det är Sago har det rullar. Ja. Men han vill ha den lite annorlunda. Lite annorlunda, men jag gör Roy-varianten liksom. En kan jag ta. Joppe, vill du ta något annat kanske? Ja, du får välja någonting annat. Någonting annat det här. Jag väljer. Du väljer. En papparulle. Jag får lite känsla så här att du är ute och åker liksom, bil ute på vischan liksom, så stannar du i Katrineholm så är det något ställe som heter typ så Daisy's eller Rosie's eller Wendy's grill liksom, och så är det en massa truckers. Det är lite den viben jag får. Men det är inte där vi befinner oss, det är ändå fina Lidingö liksom. Jag fiskar till med en till promenant här precis också. Vad fiskar du till? En promenant. En till promenant? Ja. Nej men alltså, kan vi få en klausa på den? Och den här, det här är ju det är big size. Ja, du tog en annan korv här. Jag har ju special, alltså shit. Jag vet inte hur jag ska börja med det. Nej, den är svår att attackera. Alltså, Joppe sa det off-campuses, men vill man ha mycket mat om man käkar liksom, så ska man ju då köpa rullar. Alltså, jag tror inte ni förstår mycket den här vägen, men det är så mycket mat här i. Ofta så här, åh, fan, jag fick så lite mat, åh. Hade du klagat om du fick den här liksom? Nej. Och då är vi hungriga killar liksom. Ja, vi hugger i. Jag tycker vi slaktar. Skål! Jag krossar allt med mat. Nej, kör tre grader först. Den här rostade löken. Åh, vad nice. Joppen, den var sjuk.
Aha. Ett ord som jag gillar att använda väldigt ofta. Ja. Hur smakas det? Hur gott som helst. Ja, toppen. Jävlar. Toppen. Shit alltså. Glöm inte att dricka här bara. Nej, tack. Ja, vad gillar du för ord? Ett ord jag gillar att använda är ordet slakt. Ja. Och jag får väldigt ofta höra liksom, bara, vad menar du liksom? Det är slakt, det är sla, det är sla. Alltså det är så. Jaha. Slakt och sladder. Ja, men exakt. Och jag skulle liksom, jag skulle beskriva vad jag menar med när jag säger slakt. Så hade jag bara visat den här. Titta in i den här. Mm. Det är slakt. Ja, jag ser. Och då kommer folk fatta. Ja. Bäst hittills. Ja. Bäst hittills. Det går bra här. Ja, ja. Ja, det går bra. Mm. Jävlar. Det är ju diplom och grejer uppe här också. Får vänta lite. Tumblevänner. Det är ju vännerna igen. Ja, ja. Men det var ju hon som... Jag fattar inte heller. Alltså, kan bara titta in den här. Användningen av smör är ju exceptionell. Alltså, det är liksom... Vilken väljer ni? Vilken väljer ni? Jag känner mig som en riktig jävla farsa. Du, alltså. Då, där är farsan och så är det två sönerna här bredvid där. Det är kanske så de har tänkt. Berätta om det här precis. Att de har ju någonting som heter... Tumbrullens vänner. Tumbrullens vänner. Och de går runt, det är exakt som Burger Dudes som testar hamburgare runt om i världen liksom. Fast de har testat tumbrullar. Ja. Och de här har fått diplom för det. Ser vi överallt. Oh, shit, överallt här liksom. Vi har ju missat någonting. Vad har vi gjort? Ja, det finns liksom en subkultur som har funnits hela tiden och levt vid sidan av oss i vårat liv parallellt som vi, men vi har bara fokuserat på burgare. Vi har bara kollat rakt fram. Burgare. Och så har liksom tumbrerullskulturen gått vid sidan av. Ja, vi har missat det. Vi har missat den helt. Och idag är liksom dagen där vi svängde över och såg liksom ett parallellt universum. Ja. Helt otroligt. För det här, jag var riktigt jävla. Man blir ju en rulle själv snart. Ja, jag skulle vilja sammanfatta det med slakt. Ja, det här var... Det var slakt. Slakt på, med hög kvalitet. Ja, ja, alltså potatisen också. Jag tror att det är det som gör att de sticker ut. Så det är nog potatisen. Bäst hittills. Bäst hittills. Ja, utan tvekan. Jag åkte på någon jävla hicka där. Men det var jag käkade så snabbt och det var så gott. Och sen började dricka och du vet, det var mycket grejer. Jättetrevliga grabbar innan jag jobbar. Mysig stämning. Känns som att man... Åkte tillbaka några år i tiden. Det är lite old school vibes, jag gillar det. Vi är mitt ute på ett villområde på Lidingö liksom. Ja, som levererar sjukt god mat. Jag sa det till Joppe off cam där att det fattar liksom att kunna ha det här på Foodora. Livsfarligt. Ja, jag vet. Helt otroligt. Hur gott som helst. Så ni som bor här och kan beställa det här, grattis till er. Bakis, full, nykter, när som helst. Ja. Frukost, middag, lurre. Lätt, nattkäk. Whatever liksom. Alltså det funkar. Nej, riktigt, riktigt bra. Nu kliver vi vidare. Vi går vidare. Mm. Och där mina vänner tänker att vi pausar korvätandet lite grann, för den här videon är betalt samarbete med Anyfin. Snart är det jul, det är mitten av december just nu och jag kan förstå att många känner en liten ekonomisk stress här under den här julen. För det är, ärligt talat, det är ganska tuffa tider just nu. Jag kan tänka mig att väldigt många av er har hört talas om Anyfin eller redan vet vad det är. Men jag lovar, det sitter säkert någon där som aldrig har talas om det, som inte vet vad det är, eller någon annan som kanske har glömt bort det och kanske får en påminnelse här. Så nu ska jag berätta för er. Anyfin är en ekonomiapp med väldigt många olika funktioner, varav en av deras största funktioner då är att de kanske kan sänka din ränta. I Anyfins app så kan du få en överblick på dina kostnader, till exempel genom att tracka dina fasta kostnader och frekventa utgifter. Om du som kollar på det här just nu har befintliga avbetalningar eller andra typer av krediter, se över din ränta och kolla vad den faktiskt ligger på. För du kan gå in på Anyfins app och skicka in en ansökan och kolla om de kanske kan hjälpa dig. För det kan faktiskt vara så att du har väldigt onödigt höga kostnader, onödigt hög ränta, och det är perfekt om det finns en app, som i det här fallet Anyfin, som kanske faktiskt kan hjälpa dig. Anyfin vill inte att någon ska betala onödigt höga räntor och onödigt mycket kostnader när man faktiskt kan få det mycket lägre. Så det du kan göra via deras app, som är väldigt smidigt för övrigt, det är att du skickar in en ansökan och så kollar Anyfin ifall de kan ta över dina krediter och samla dem hos Anyfin. Så istället för att betala till massa olika, så samlar du allt hos Anyfin och förhoppningsvis så kanske de kan sänka din ränta så att du har en lägre utgift i månaden. När du har fått förslaget skickat till dem så kan du kolla igenom det i lugn och ro. Känner du att det här är nice, det här gillar jag, det här vill jag göra,
då godkänner du i appen. Så bara för att du skickar in en ansökan till Anyfin så betyder det inte att de har tagit över dina krediter, så du måste liksom fortfarande godkänna dig i slutet av dagen. Du gör en ansökan inne på Anyfins app som du ser på skärmen just nu, och det kommer vara en länk i beskrivningen under den här videon till deras app om du inte skulle hitta den på App Store eller Google Play. Det jag nämnde nu, det är en grej av det Anyfin har på sin app. De har lite andra funktioner också, så om du känner att du vill ha bättre koll på din ekonomi så rekommenderar jag dig att ladda ner Anyfins app. Som sagt, det är en länk till den i beskrivningen under den här videon. Och om du har avbetalningar eller andra typer av kreditkortsfakturor, privatlån, skicka in en ansökan, kolla ifall Anyfin kan hjälpa dig, så kanske du får lite mer pengar över till julen. Vem vill inte ha det? Stort tack till Anyfin, stort tack till alla som har kollat. Nu fortsätter korvjakten. Ja, det var inte så jättelänge sen. Nej, det var det inte. 30 minuter sen kanske. Ja, 30 minuter sen. Ja, men nu i alla fall utanför, vad är det? Gunters? Alltså det är väl Ginter. Ginter. Ginters. Ja, och det här ska ju vara ett toppställe liksom, om jag har fattat rätt liksom. Många har skrivit på alla medier, det här är the shit. Ja. Och det är en liten kvadrat här utanför ett hus. Ginter ska ju vara en räv i gamet så att säga. Ja. Det här ska bli jävligt spännande vad han har erbjudat för korv. Och jag tror att nu är det nog inte tumlarulle. Nu är det nog mer en vanlig korv så att säga. Det skulle jag gissa också. Det här är ju mer, jag utgår ju från namnet att det är mer tyskt ursprung här. Så att det är mer åt den tyska stilen. Ja, men jag har ändå liksom höga förhoppningar. Och hört mycket om det, som sagt, öppet länge. Man blir inte sämre med åren. Har du haft det här länge, då lär det vara bra. Ja, som fan. Han vet vad han gör. Han vet vad han gör. Men det är upp till bevis. Mm. Verkligen, du kollar. Det smakar faktiskt inte ett jäkla dugg. Kommer jag såg på det. Tjena! Hallå där! Tjena, tjena! Är det du som är, har det? Nej, min bror äger det. Det är morbror. Okej. Vi vill ha två korvar. Jag kör en cabanos. En Thüringer Wurst. Det är korvarnas Rolls Royce står det här faktiskt. Curry. Och kolla här, currykorven. Ja, currywursten. En god och saftig korv med härlig currysmak. Oh. Här har vi då kingen. Schwarz. Ja. Det är bra namn. Ja, det är bra namn. Bra namn som fan. Jävlar. Okej, okay, ja, men det är lite artiklar då. Jag gillar ju alltså det bästa. Leif GV. Kolla, Bergsvägens korvkung. Fatta på den titeln. Ja, verkligen. Ja. Det är en bra titel. Ja, riktigt bra titel alltså. Ja, men hur länge har du varit öppet här? Nej. Ja. När öppnade du? Hur länge det finns här? Hur länge, när öppnade det här stället? Kanske 40-50 år sedan. 40-50 år sedan? Det är exakt tiden jag är. Bara min morbror äger här på år just nu. Okej. Okay. Det är så jävla kallt alltså. Det står att det är -8, men sen om man skalar ner lite på väderappen står det känns som -15. Och det är fel, för det känns som -25. Ja, -25 skulle jag ändå säga också. Alltså jag står här med en relativt tjock jacka. Jävligt, alltså den här hooden är 800 GSM. Den är tjock, ja. Sen är en tisha på det. Och jag är varmblodig. Och jag står här och fryser tassarna av mig. Thüringen. Ja, det är din. Och jävlar, får jag se på den här? Okej. Nu snackar vi. Det här är bästa stället. Ja. Ja du, kolla på den här. Ja, men vi... Mina är lite gömda här under, de har liksom gått in sig här inne. Alltså, fattar du vilken bra tugga, du kommer få med allting på första. Exakt. Jag kommer behöva ta ett gnag om här. Ja, du får brösta den. Mm. Ja, fin. Skinn. Fin. Fin. Känner av dragon. Och sen är ju den tyska Thüringer-wursten. Det är ganska mild. Ja. Men sen kommer den här lite hettan från den röda såsen, vilket jag inte vet vad det är. Slår liksom av smakerna lite grann. Mm. Jag kände det också. Ja. Jag fick den här lilla hettan. Det var, var bra. Bra sting i min alltså. Ja. Bra sting. Ja. Om man skulle äta en korv liksom bara korven, så är den här som jag helst hade ätit. Ja. Det är min favoritkorv. Okej. Okay. Mm. Bra fetthalt. Bra fetthalt. Alltså ja. Den är din fläskig. Fläskig, saftig, moist korv. Ja. Bra ord. Ja. Brödet är nästan identiskt med brunost där va? Så de här två känns ju som nästan lite fiender mot varandra, förstår jag menar. Det är rivaler. Det är derby liksom. Det är derby, 100%. Den var fan jävligt bra. Rent spontant så var den här bättre än brunost. Det är väl ändå säga, tycker jag. Det som Ginter, det är inte deras fel. Men nu har vi en enkel korv. Ja. Och det blir lite liksom att när jag äter så här, så glider liksom korven undan lite och så får man en tugga med bara sauerkraut och sås. Hade det varit två, då hade vi alltid fått med lite lite Thüringer. Ja, exakt. Nej, men schysst korv, schyssta smaker. Mm. Jag är nöjd. Bra, jag är med.
Lennart och bror. Ja, exakt. Här är vi. Ja. Och det här ska vara ett ställe som både har korv, burgare och... Macka. Macka, ja. Macka. Och det är också en typ en del som säljer ju kött. Nej. Jo. Ja, du har varit här. Ja. Okej, okay. Ja. Stammis. Nej, en gång. Och då tog jag början. Och du berättade något komiskt då om deras burgare, liksom att de bara kör tre grejer. De kör ju bröd, kött och ost. That's it. Ja. Alltså det är det du får. Ja. Sen, jag vet inte om de har andra burgare på menyn, jag vet inte fan. Men det var den jag fick i alla fall. Vi ska inte käka burgare. Nej. Nu börjar vi snacka om det. Men... Ja, det är lätt att glida in. Ja, det är lätt att glida in på det skålet liksom. Men vi kliver in och kollar hur korvan är, helt enkelt. Men... Är det här väldigt korvan? Ja. Ska vi köra två sådana? Ja, vi kör två sådana. Ja. Ja, okej. Här har vi den. Ja, men den här ser ju väldigt fin. Alltså, jag skulle säga att den här är den hittills som har känt det skönast att hålla. Ja. Det är one hand liksom. One hand. Den vägde inte överut mycket. Nej. Men nu är vi där igen med en korv. Ja. Och sen gojset vid sidan av. De landar ju där. Däremot, där är de enda som har kört liksom den här typen av baguette. Det är ett annat bröd än tidigare. Ja, det är det faktiskt. Det är det. Ja, då går vi in då. Ja, oh, din korv var god korven va? Ost. Känner du korven god va? Ost. Ja, den här korven var jag fick bara korv dock hittills. Ja, jag med. Den var ju asgod. Ja. Den var riktigt god. Den här var bra. Den var riktigt bra. Jävlar! Mm. Alltså, själva korven gjorde ju halva mackan, det måste du säga va? Ja. Vi tog en chili och ost va? Vad heter det? Jalapeno och ost? Jo, det kan det ha varit. Jalapeno och ost, jättefin korv. Och det var liksom, den var inte liksom snål med ost heller. Vad tyckte vi? Jag tyckte att det som kännetecknade den här tyckte jag var nog kvalitet. Ja. Man känner att det är kvalitet, att det är brödet och jävligt schysst, det är en fin baguette. Korven var jävligt fin och saft och intressant med ost i korven också. Och lite hetta sådär, från korven bara. Ja, jag tyckte den här chimichurrin var jävligt bra. Tyvärr så kom det mesta av den i min korv, eller min baguette rättare sagt, kom här i slutet. Men det var med lite mer hela vägen. Ja, det var hela vägen. Ja, så det är väl tafflack. Så men den när den väl touchade liksom, då var det jävligt bra. Ja. Jag gillar den som fan. Jag måste ju säga att den här korven, bara korven är det, ja. Kommer på delad första plats med Ginters Thüringer Roast. Okej. Okay. Skulle jag säga. Ja, men du, jag vill nog säga att den här korven var enormt bäst hittills. Bäst hittills. Bara korven. Ja, bara korven. Ja, exakt. Ja. Är inte liksom bra eller något. Ja, bara korven. Ja. Ja, det var god. Ja, bara en stor tumme upp. Ja, faktiskt. Hallå där. Ja, nu har vi lyckats ta oss till det sista stället där vi ska käka ett korv. Och det här är lite special. Jättespännande. Nu är det då en kock, eller vad jag säger, som ska göra en tunnelrulle till oss. Vi får se hur det blir. Jag är ju riktigt taggad på det, för jag tror den här personen, han kan, det är han som har inspirerat oss lite till att göra det här. Vi har gjort det. Ditt proffs. Ditt proffs. Ja. Och jag vet inte, jag har inte så mycket mer att säga, men höga förväntningar har vi. Vi klappar uppåt. Är det öppet? Det är öppet här. Aj, fan alltså, den fick du. Oh, jävlar! Korvkiosken är redo. Jävlar! Oh, shit! Vi är hos Roy Nader och här kommer vi bjudas på något riktigt bra. Alltså, du har inspirerat oss till att göra det här. Ja. Jag i alla fall har ju sett din serie när du testat tumbrull och möjligt. Och det är, jag och Joppe, vi är ju riktiga hamburgarnördar. Ja. Vi har liksom sett tunnelseende på burgare i senaste 5-6 år liksom. Ja, jävlar, alltså. Så vi har inte vågat, alltså vi har missat allting vid sidan av så här liksom. Och så nu bara, ja men korv liksom. Ja, det var inte illa. Det var inte illa. Nej, exakt. Det är helt ny värld som öppnat. Men grejen med just korv och tunnbrödsrulle, det är det enda svenska streetfooden vi har. Och det är det. Kan du komma på något annat som är svenskt? Så här en svensk streetfood. Nej, jag inte köpa det med mos liksom. Men så streetfood, du vet. Kombinationen är helt sjuk. Ja. Räker och korv och mos och... Men det här liksom, där finns inte någon annanstans än i Sverige, eller? Nej, det är bara Sverige. Det är bara Sverige. Ja, det är sjukt bra. Alltså jag fick en chock. Det är speciellt ett ställe. Ja. På Lidingö. Ja. Du har varit där. Ja. Vad heter det? Prästogrillen. Prästogrillen. Vet du vad som är nice med den? Det är potatisen, att den är lite chunky. Exakt. Och den är så tight. Ja. Fin. Och mycket salt i moset. Och jag och Joppe snackar lite om det också. Fan.
Det är jäkligt mycket mat för pengar. Ja. Det blir mätt. Jag har ju gått runt på alla de här ställena som ni har varit på. Mm. Och det här är väl något sorts ihopplock. Ja. Det bästa från alla. Mm. Så brödet, det är från ett ställe som heter Fors Golf. Det finns det, Algots grill. Ja. Och han rostar brödet så krispigt ut. Det är så nice. Ja, ja. Moset, inspiration från Presto Grill, är lite chunky. Mm. Ja, ja. Korvarna från Sofis grill, från Bromma Chark. Chimichurrin från Gunters. Har ni varit på Gunters? Ja, ja. Smaka här, fram med fingret. Det är liksom den stylen. Med lite dill och... Den här var bra! Den här var riktigt bra! Nej, alltså. Pricken över i, räksallad är det här alltså. Parmesanost, pepparrot, räkor. Mm. Och den är sjuk alltså. Ja, jag är förväntansfull. Är ni redo? Det ska bli riktigt spännande det här. Så om ni inte har kikat på mina korvvideor så kanske ni har sett taco-video, hamburgervideo, persisk mat, kebab, allt. Jag har jagat rätt på allt i Stockholm under 2 års tid. Och sen står jag här också och lagar mat ibland. Och idag är det tunnbrödsrulle och inte vilken tunnbrödsrulle som helst. Utan det här är nog på riktigt alltså Stockholms bästa tunnbrödsrulle. Tror du att det kommer komma till en nivå att, men typ, om ni jämför med hur burgare var för typ 10 år sedan. Nu finns det ju finrestauranger som har, typ Batt till exempel som har burgare. Tror du att det kommer bli samma sak med det här kanske om 5-10 år? Ja, ja. Man älskar ju korv. Ja men alltså alla gillar väl korv, eller? Alla gillar korv. Nej men det är bra. Du kan göra så mycket mer också. Alltså en korv är inte en korv. Alltså du kan ju få spektrat i väldigt brett. Ja men tänk dig så här, när du går in på ICA eller någon annan stor, så Maxi, stora Coop och vad som helst. Den här sektionen när det är korv, det är den största sektionen. Ja. Alltså det är mycket större än köttbullar och alltså korv är ju, det är en hel jävla radda. Ja, ja, ja. Absolut. Alltså absolut. Folk älskar korv. Vad har du gjort med den här rackaren då? Smaka. Det är picklad lök och jalapenos. Den är lite fräsch så här, med lite biting. Mm. Ja, jäklar du. Den var fin. Satan. Den var fin. Den där parmesanen, den hade jag kunnat gnaga på. Alltså. Ja, det är bara att gnaga på alltså, om ni är sugna på att bli glad. Gillar ni ost? Jag älskar ost alltså. Det är vila kalorier. Allt med fetthalt är liksom nice. Ja, om man gillar godsaker så ska man inte komma till en kök kan jag säga så. Jag är fullsmetad med godsaker. Här har vi en. Jäklar alltså. Grottlagrad gruyère. Ja, du kan inte alltid äta till middag. Köpa 500 gram av den där. Oh. Känner jag att det är lite knastrigt i den? Mm. Ja. Det är saltkristaller som de får när man grottlagrar dem. Alltså. Det är sjukt. Jävla gott då! Alltså. Ingen kaps, jag hade kunnat äta det till middag. Ja. Sjukt. Eller som bara snacks. Mm. Du sitter och streamar på kvällen, sitter och käkar ost. Ja, streamar och käkar ost. Ja. Hoppå, vad gör du? Nej, men snacks. Ja, exakt. Mm. Ja, satan med sin delar. Kolla kungen där! Jag tog mig extra korv. Han hörde att det var tunnbrödsrulle på gången. Då kom han direkt. Jag visste inte så här tunnbrödsrulle. Vad händer? Ja, det ska bli kul att få se ett proffs jobbar. Mm. Vanligtvis så det är ju tittarna på din kanal vana med att det är inte så proffsigt. Det finns inte ett mått här, alltså. Allt är höftningar. Jo, men det är ett proff som höftar. Vi är liksom lallare som höftar. Det är en helt annan grej. Räksallad, det finns små vita grejer, har ni tänkt på det? Alltså, man brukar käka på dem och man bara, vad fan är det här? Mm. Har ni tänkt på det? Ja, förutom räkor så är det små vita och det brukar vara rättika. Det känns ju som att det är en sån här sak som du faktiskt får i dig ibland, men du vet aldrig. Nej, det smakar ingenting, det är bara crunch och saftigt. Det som du gör nu, har du testat det innan? Eller? Liksom. Ah, ja. Ah. Det är min rulle. Ah, okay. Det här har jag kommit fram till efter att jag testat alla rullar. Jag fattar. Och godsakerna, det är liksom rejält med... Rejält med godsakerna. Alltså, det är ju nice liksom. Och grejen med parmesan också. Jag har hört det här, folk brukar snacka om umami. Parmesan är en sån grej som har umami. Där ja. Och det är en klick. Ja, det är en klick. Och sen lite sån här Heinz. Ja. Chilisås. Ja. Nu ska den här stå och liksom suga till sig. Ja. Men ni kan ju fatta liksom lite vart den är på väg någonstans. Okej. Ja. Wow. Det är verkligen bom. Det hade jag också kunnat äta till middag. Det var bom. Bom. Parmesan alltså. Wow. Med pepparoten. Ja, satan. Den här kan slakta alltså. Sen, moset är också viktigt i en tunnbrödsrulle. Ja. Och något som jag älskar, det är typ det här när det är lite, gillar ni brynt smör? Ja. Du vet, och det man gillar i brynt smör, det är lite nötiga, det är det som finns. Och för att få moset lite nötigt, så kör ni bakpotatisar. Som jag har bakat av dem så här. Ja. Hur de doftar det, så det doftar liksom nötigt. Oj. Det doftar på den här. Åh, jäklar! Det är liksom, det blir ju så här lite... Ja. Satan! Det är lite nice. Fin potat alltså. Ja. Här är ordentliga grejer.
Det är kanon att göra så här också framför någon. Då blir man, ni blir extra hungriga. Ja. Så det kommer ju bli bara, åh gud vad gott det var. Man får sitta och marineras. Den där ordentliga klicken. Med smör. Oj, jävlar du! Jag vill vara mer och mer taggad på det alltså. Och sen för att man, vi vill ha det där som de hade, som man gillar på Prestogrillen, det är lite chunky. Ja, ja. Mm. Och så gör vi bara sådär istället för att hålla på för mycket med den. Fan, det här känns jävligt lyxigt att bara sitta och kolla på det här. Har du gjort mer något liknande någon gång? Nej, och dessutom så är jag otroligt optimistisk och förväntansfull. När man liksom, jag ser det där kommer ju vara dunder. Ja. Den här smaken, den är dunder. Ja. Det där var också jävligt dunder. Ja. Så att jag bara väntar på stunden när allt gifter sig i en rulle. Kombinationen liksom och allting. Hur många korvar kör du i en rulle? 12. Nej, två korvar och så man packnex och ner så fyra. Ja, lite decil. Ja, det är bra. Det är bra. Han har också kunnat bara svera i mig idag. Alltså, satan vad gott det var. Bara käka potatismos. Ja, ja. Alla kör ju på de här bladen har jag sett. Ja. Och det är liksom, det här är det som gäller. Det finns det här, inget... är, det här är ju en komponent, tunnbrödsrulle. Det här är ju tunnbröd. Ja. Norrländska... Ja, tunnbrödet. Okej, okay. Och det finns ingen liksom konkurrenterna som gör kanske liknande bra eller lite bättre liksom. Det är det här. För jag tycker liksom hamburgerbröd, där finns ju väldigt många olika typer av bröd liksom och... Ja, nej, det är ingen som har varit inne och nej och hållit på där än alltså. Nej. Kommer. Ja, det är jag exakt inte gör det. Det börjar pirra i magen. Ja, det är fjärilar i magen. Ja, det är fjärilar i magen. Det sitter ju 100% någon hungrig rackare nu och kollar på det här. Det är bara in i kylskåpet och fram med potatisen. Ja, dyk in där och bara plocka fram allt. Ja, nu kliver smöret fram där. Nu kliver smöret fram. Ja, det var väldigt bra smör. Jag måste bara meddela det. Men vad är det liksom, vad är grejen med det smöret som gör det så bra liksom? Det görs lite mindre skala, lite mer hantverk, lite mer sådär folk som är med händerna på det. Okej. Okay. Ja, det är crunch på insidan. Går på med smöret på insidan så här. Nej, ja. Den här tekniken gillar jag. Jag ser dig. Ja. Papper. Eller nu byggs den. Nu byggs den. Så, på med lite mos. Man vill inte ha för mycket mos. Har ni känt på den? Ja. Det kan bli lite mycket mos ibland alltså. Absolut. Torkad dill. Okej. Okay. Är det någonting som folk brukar köra? Det är någonting som jag älskar. Ja. Lite grillkrydda. Dubbel slangar. Dubbelslangar. Ah, shit. Chimichurrin. Alltså den här var en riktigt nice. Lite touch. Lite räksallad. Alltså. Oh shit. Det händer. Det bildats ett hål i min mage. Ett tomrum. Som bara liksom vill att den där ska sugas ner i magsäcken. Oj. Sen lite picklad lök. Lite rostad lök. Åh, herregud. Ja. Gillar ni senap? Ja, Johnny sötstarka. Kör vi. Liten touch så här bara. Så där. Det är den vackraste tunnbrödet jag sett. Ja, lite. Sen vill man ju få ihop den och man vill ju liksom ha den tight. Ja, så man får liksom vara lite så här. Lite bestämd. Den var lite för crunchy den här kanske. Men okay. Den ska ner. Okej, det är... Åh, jävlar, jag får öra den här. Åh, herregud. Ja, hugg in. Åh, shit. Nu, jag kör alltså. Kör. Det kommer ner här. Jag vet inte, men jag måste få med mig allting här. Jag måste komma in i den. Jävlar. Ja, men säg någonting då. Ja, men den är sinnessjuk. Den är otrolig. Den har allt som man kan önska sig av en tunnbrödsrulle. Ja. Och det, vet du vad det är sjukaste? Vi glömde salladen. Det gör ingenting. Det är verkligen okej. Okay. Sen ligger bara gott. Alltså sådana trevliga komponenter där i liksom. Vet du vad chimichurri är nice idag? Ja. Som ligger lite i bakgrunden. Riktigt nice touch där så. Mm. Ja. Du har inte så framåt. Mitt hål blev precis lite större här. Det här var sjukt. Vad skulle du säga liksom är det som gör det?
att det kom kombon. Ja, det kommer att komma allting. Ja, alltså det är svårt att sätta ord. Ja. Den gör ju väldigt mycket. Räksallad? Ja, räksallad gör väldigt, väldigt mycket. Snacket i korvarna, ja. Att det är lite crunchy kvar i löken, krispigt bröd. Jag hade betalat mycket för en sån här. Ja, jag kan tänka mig det. Men är du ärlig nu, vad är den godaste tumbrödsrullen du har smakat? Det här är den godaste tumbrödsrullen jag har smakat. 100%. Ja. Det är ingenting som är bättre än det. Nej, det här var... Jag tackar och bockar så otroligt mycket. Det var helt... All right, kör vi då. Tack. Jag vet. Tänk om man nu inte skulle få äta den. Va? Så fattar du hur... Du får lite... Ja. Jag hade inte velat vad jag skulle ta mig till. Jag skulle implodera. Den är jättefin. Tusen tack. Oh tusen my tack. God. Du måste filma en close-up på den alltså. Shit! Alltså den är helt sjuk. Den är helt sjuk. Ja, nu kör vi då. Man vill inte prata. Säg någonting då. Vad tycker du? Ja, jag är magisk. Dessutom, jag älskar ju när man äter någonting som man aldrig har ätit förut. Mm. Eller som inte ens påminner. Mm. Det är något helt nytt. Aldrig varit närheten av de här smakkombinationerna. Och moset är som smält guld. Ja, det är exakt. Smält guld i moset. Det är det är svaret på moset liksom. Folk tänker bara, tumbrulle, vad håller du på att larva liksom? Det är en tumbrulle, men det är så, lite som när vi har på med burgare liksom. En burgare. Nej, det är inte så. Nej. Det här slår alla, det här är bäst av alla. Det gör ingen smak. Ja. Det här vinner. Mm. För att det bara slaktar alltså. Ja. Alltså, jag älskar verkligen allt som var inne här. Det var ingenting som jag bara, fan. Det är ju symfoni alltså. Stort tack. Jag vet inte hur jag ska tacka tillräckligt alltså. Ni är så välkomna. Men jag är imponerad. Ni andas ändå ganska lugnt alltså. Det brukar bli matkoma efter en rulle oftast. Ja, nej. Alltså, hade du gett mig en till så hade jag käkat upp det. Du hade gjort det? Hade du det? Ja, det har jag gjort. Det här var det var det bästa. Du är vinnare om man ska säga så. Ja, verkligen. Vad känner du själv? Skulle man kunna utveckla den här och göra den bättre? Tror du det? Alltså, det är brödet som du är inne på. Alltså, man skulle hitta någonting med brödet att göra. Mm. Man skulle kunna kanske fritera löken själv också. Ni kan annars kommentera under videon vad ni tror hade varit nice och kanske lägga på och göra den bättre. Det är ju alltid kul att läsa sånt. Jag rent spontant känner ju inte liksom något så här, det där behöver bytas upp liksom. Nej, den är bra. Alltså. Den är bra. Den var fin och det var en upplevelse. Mm. Alltså, den var jävligt god, men det var en upplevelse också. Ja, verkligen. Nej, men tack för att vi fick komma hit och tack för maten. Tack själv. Ni är så välkomna. Stort tack. In och kolla in Roy också. Han gör YouTube och testar allt. Alltså, du testar verkligen allt. Ja, testar allt, lagar allt och äter allt. Ja, verkligen. Jag länkar. God jul. Fan vad vi har jagat korv alltså. Ja, jävlar vi har jagat korv. Mätta och belåtna är jag i alla fall. Hur känner du? Verkligen. Vi har skrivit en lista. Jag har skrivit min lista, Jopp har skrivit sin lista. Ja. Om vilka ställen vi har, liksom, har rangordnat. Ja. Hur de var och så vidare. Det här är mina liksom, personliga val och favoriter. Liksom. Du, jag vet inte vad du har gjort, vad du har valt. Men först och främst måste jag säga att det är fan vad kul att testa något nytt. En burgare och liksom, helvete vad vi har missat. Ja, verkligen. För det har varit otroligt gott allting. Ja. Och det vill jag också tillägga innan listan kommer fram att vi har tagit lite olika korvar och alla ställen har massa olika korvar att välja på liksom sådär. Ja. Vilket innebär att alla ställen är bra egentligen. Ja, nej, men det beror ju lite på alltså, vad du preferenser och sådär. Ja. Ska jag börja då? Ja, börja du. Då tar jag på sjätte plats så kommer Sofie. Okej, nej. Ja, hej. Jo, vad elakt. Ja, någon måste ju vara på sjätte plats liksom. Okej, ja. Ska jag säga vad jag tog på sjätte plats? Gör det. Jag tog Günthers på sjätte plats. Du tog Günthers? Ja. Okej, intressant. Då går vi upp till nummer fem då. Då tar jag Bruno på femte plats. Där är vi överens. Jag tog samma där. Yes. Ja. Sen när jag klättrar upp till fjärde platsen så ger den till Lennart och Bror. Okej, okay. Lennart och Bror där. All right. Mm. Jag tog Sofies grill på fjärde plats. Okej, hur tänker du då? Nej, men jag tycker att alltså, det var verkligen i mitten liksom. Ja. Det var jävligt bra, men sen insåg jag att det finns bättre liksom. Mm. Först var hon the favorite one liksom. Ja.
Hennes charm gör ju mycket av grejen, ja. Men rent smakmässigt så hamnar hon i det lägre, men det var jävligt gott. Ja, jag förstår. Jag förstår. Ja, vad tog du på nummer, vad blev det, 3 va? Nummer 3 kom faktiskt Günther. Okej. Okay. Och jag lägger han på nummer 3 för att jag gillade den korven så pass mycket. Liksom den här tyska Thüringer-wursten. Så det blir en tredje plats för mig. Jag tog Lennart och Bror på en andra, eller på en tredje plats. Ja. Nej men återigen, jag blev väldigt förvånad. Hur kan du tycka att Günther var bättre än Lennart och Bror? Ärligt. För att jag tycker att dels charmen, det är den tyska charmen som kommer igenom där. Och jag är svag för den, jag faller för den lätt som fan. Ja. Sen som jag sa, den här Thüringer-wursten, jag tycker den är så jäkla nice. Och den hamnar lite över den här ost- och jalapeno-korven vi har med Bror. Ja, andra plats. Åh jävlar, nu blir det intressant här. Jag har Prestogrillen. Jag med. Ja. Jag tog Prestogrillen med. Ja. Och sen är ju då Roy på en första plats. För oss båda. För oss båda. Men om vi börjar med nummer 2 då. Prestogrillen, jag blev förvånad. Jag har varit väldigt positivt överraskad. Ja. Det ser inte ut så mycket för världen. Och när du kommer in så ser det ut som, det ser ut som en vägkron utanför Katrineholm. Ja. Men de kan sin grej. Och hur de hanterar fettet. Ja, de fattar det med smör och fett och grejer. Så det gillar jag. Det var en rejäl rull. Som, alltså du kan nästan bicepkara den liksom. Ja. Den var extremt tung. Men mycket mat för pengarna, verkligen. Och det var gott som fan. Roy, bör man ens nämna någonting där? Så här, jag skulle ändå vilja säga så här, rent smakmässigt så tycker jag att Prestogrillen och Roy ligger på ungefär samma plats. Ja. Mm. Men att Roy klättrar upp för att det var mer av en upplevelse, alltså det var mer nya smaker. Ja, och det var kanske lite bättre kvalitet av alla grejer också. Ja, exakt. Men liksom så här, rent vad jag skulle vilja äta helst. Ganska likt faktiskt. Ja. Nej, men jag är redo att hålla med det faktiskt. Ja. Där är vår lista. Och det finns ju massa andra ställen som vi kan kliva vidare till. Om ni har några ställen så kan ni skriva det i kommentarerna. Så kanske vi gör en episode 2 och kör det. Ja. Det var den här korvjakten det. Bra jagat. Bra jakt. Tusen tack. Ja. Tusen tack. Hej på er.